Jag slutade sist, så satte ett mellanbjälklag, alltså mellangolv, och längst ner här så ser ni att vi har en platta på mark. Ligger där. Och det jag ska göra nu är att du ska sätta en trappa som går från ena våningen till andra. Jag ska ta från bottenvåningen upp till andra våningen. Och ja, det är ganska enkelt att göra. Så att du dubbelklickar helt enkelt på level 1 där. Och så tar jag en... går upp på arkitekt och så ser ni att vi har stair här. Så jag klickar där. Det finns två sätt att göra trappor. Antingen kan man använda en sketch. Det är lite krångligare. Får man lite mer custom. Eller så tar vi en färdig komponent helt enkelt. Och då kan man välja lite olika trappor här, beroende på ja, hur det ser ut i huset. Och det är svårt att klura ut för att lägga en trappa om man inte har planerat det från början. Så att här skulle det vara en logisk lösning att sätta en trappa. Så enkelt att komma åt här och så går man upp här. Nackdelen är att när man kommer upp för trappa springer man rakt in i väggen. Så att jag tänker lägga min trappa här. Ja, det är mycket enkelt. Jag börjar där och sen drar jag bara ut den. Så jag drar ut lite sådär. Ska man sätta den så. Ja, det får vara bra sådär. Eller så kan man ju flytta den lite annan sidan om man vill. Men jag nöjer mig sådär. Sen klickar jag bara på finish. Sådär. Och då klickar jag på lilla huset här. Och då ser jag genast att det har uppstått ett litet problem här. Jag slår huvudet om man ska upp för den här trappjäveln. Så att jag tar helt enkelt, jag markerar det här golvet här. Så tar jag edit boundary. Och tror jag ställer mig på level 2 för där har jag ju golvet. Och sen skär jag hål i den med rektangeltool helt enkelt. Så där och sen går det vara färdigt. Och sen ser vi, okej då. I det störande. Så där. Okej, det verkar ju vara bra. Ska vi se om den... Det brukar alltid misstämma lite grann här. Och nu var det faktiskt helt perfekt. Och det hoppas jag att det inte skulle bli. För att det brukar aldrig bli. Låt oss säga att den inte riktigt, att den här inte riktigt räckte till. Låt oss säga att den var lite för kort den här trappan. Då kan man fixa det. Om jag flyttar ut den här. Om man klickar på trappan så att jag får upp properties för den. Och som ser ni här så är det ju... Decide, bla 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 bla. Det är 22 trappsteg. Och det är 2,5 decimeter brett trappan. Och är det så att det missklickar lite grann, ska man öka det översta trappsteget eller det nedersta trappsteget. Om man tar base offset här till exempel. Att jag säger att första trappsteget är lite högre upp bara för att så jag får in så att alla passar. Så att det gör en decimeter till, alltså 100 mm. Tar vi apply där. Kom igen. Kom igen. Ja, nu håller den på att räkna ihjäl sig. Okej, den gick inte upp ändå. Ökar vi topplevel då med 100 mm. Ja, nu händer det något. Jag saktar upp lite grann. Ser du? Det vill vi inte ha så för att det var bra från början. Men om det inte är det så vet ni vart ni gör det. Då markerar ni trappan så ställer ni base offset. Det är första trappsteget och topp offset. Det är sista trappsteget som blir lite längre. Om man har lite problem. Det går också att sätta, vill man ha en vägg nedför trappan här kan man göra det. Och man kan sätta railing runt här så att man inte ramlar ner. Det tänker jag inte visa den här tutorialen, utan den får räcka sådär. Ja. Och nästa steg då är det bara taket kvar. Och sen ska jag visa hur ni gör en ritning också.